Nu kör vi på den. Ja. Och här är Figge och Krille med varsin fisk. Figges vägde 4 och 6. Krilles vägde bara 3 och 5. Så han ska bara ha kaviar på andra sidan av sitt Mariekex. Ja, de är fina. Det är Bonde Mölla den 15.11.2009. Två värdelösa fiskare. Nej, jag har inte tagit någon. Vi ska ha färsk fisk, det brukar man ju säga. Ja, färsk fisk med fisk. Ja, det är gott.